tycker att vi ska dra ut på en roadtrip! Är det Övertorneå? Och just nu sitter vi på sektionen Övertorneå. Vi väntar på Ali som ska vara vår guide. Vi har fått höra att vi ska få se lite... Vi ska få hänga lite i skogen, vi kommer att följa med honom till, kanske få se en ambulansbil. För han är ju ambulanssjukvårdare. Det blir jättekul att få komma ut och faktiskt titta. Det kommer bli så spännande. Ja, vi hoppas på det. Och sen har jag hört att han har en hund också som vi ska få hänga med. Liten hund också. Jag är ju glad att det är en liten hund. Nu är vi här! Jättekul att få komma hit och få se hur du har det. Vi har ju träffats tidigare för att du sitter med i centralen och kommenterar med mig. Absolut. Och vi har så mycket frågor så att jag tänker att om det är okej att vi bara kör. Ja, absolut. Det låter jättebra. Och vad var ditt yrke? Du jobbar som? Ambulanssjukvårdare. Mm. Hur länge har du hållit på med det? Snart i 2 år faktiskt. Mm. Vi funderar lite på utbildningen och sådär. Hur blir man ambulanssjukvårdare? Ambulanssjukvårdare, då måste du ha en grundutbildning som undersköterska. Och sen går du en vidare utbildning som ambulanssjukvårdare. Mm. Då har du möjlighet att jobba som ambulanssjukvårdare i ambulansen. Vad har du för arbetsuppgifter? Alltså, i ambulansen så är det, som ambulanssjukvårdare är vi mest på kör, men vissa fall så är vi och vårdar patienter också. Hur långt ska ni täcka då med en ambulans? Alltså, egentligen så har vi det närmaste ambulansen dras jag, oavsett var i Norrbotten man är. Mm. Så är vi i Sundeby så kan de dra oss till Luleå också, är vi i Kalix så kan de dra in i stan också. Så samarbetar vi med Finland också, så är vi där och hjälper dem liksom när de behöver hjälp om det blir trafikolyckor och sånt. Och så är vi borta liksom och det blir hjärtstopp här eller blir det en trafikolycka, akuta fallet, så kommer det första hjälpen från Finland om de är hemma. Ja, för du var jättenära över till Finland va? Ja, absolut. Det tar ju bara 28 minuter, så det är väldigt nära. Och närmaste ambulansen annars har vi i Sverige, då är det över Kalix, så det är 4,5 mil härifrån. Så mycket grejer. Här har ni också massa saker. Åh, vad får se. Och jag frågar även om man börjar ny här, om man får ett bra intro. Det får man, för jag sa det, annars är det inte så lätt att veta alla de här förkortningarna. Och smeknamnen på alla grejer. Nej, men det kändes bra att man får bra med intro. Så man känner sig trygg och så. Vad har ni mer för kul då? Får jag visa ormen hur det ser ut? Ja, det är ingen riktig orm va? Och vad är det man mäter med den där då? Hjärtslag och puls. Och de här åren som jag har jobbat här liksom, jag tror inte det har varit en enda dag liksom, eller en enda morgon liksom, att jag bara känt mig liksom, ska jag jobba? Alltså, viljan växer ju när man har, alltså, när man trivs på jobbet, ja, när man har jättekul. Klart. Och då är liksom att bara, ja, morgon jobbar jag liksom, jättekul. Mm. Vi har ju den rutinen också liksom, om saker och ting du har varit med om hemska liksom, då kan du alltid prata med din kollega och vi är jättebra liksom, vi diskuterar med varandra. Ja, men det såg vi, det har vi varit med om liksom, det var inte något bra liksom. Man diskuterar, man hjälper och stöter varandra, så det tycker jag, det är jättebra faktiskt. Och det är också liksom sista arbetsplatsträff, vi hade inte nu senast igår men förra månaden också, så vi lyfte upp liksom att vi måste börja en kvart tidigare. Mm. För att vi började 7:00 så gick vi direkt på rapporten. Men det är liksom att när jag kommer till jobbet och Walter ska sluta så hade vi inte tid att kommunicera med varandra. Nej. Och så det är det liksom vi har lyft upp liksom, att vi måste ha en kvart i alla fall. Att man sitter och pratar med varandra liksom, vad som har varit, vad det, hur är det med bilen, har det hänt någonting. Jo, men det är jätteviktigt. Och den tiden fick vi liksom utan någon. Och det är jättebra. Något krav liksom, ja. Så det är jättebra tycker jag. Mm. Så nu liksom börjar vi 7:15 istället, så kommer vi att sitta och prata med varandra liksom. På dagarna har vi 90 sekunder på oss att kvittera larmet. Mm. Vilket innebär alltså att du... Det innebär liksom att du måste vara på plats liksom, på sitt arbetsplats. Du får inte liksom vara hemma som det har varit förut liksom, att man har haft beredskap. Vi har tagit bort beredskapet så har vi jour på natten. Mm. Men annars har vi aktiv tid liksom. Det innebär att du måste vara på jobbet. På dagarna då har vi bara 90 sekunder på oss att kvittera larmet. Mm. Och sen på natten då har vi 180 sekunder. Och det är ju inte, nu pratar vi ju sekunder. Alltså 90 sekunder är ju inte lång tid. Ja, det har vi på jobbet. Vad är det bästa med yrket? Alltså vad skulle du säga är det roligaste och det liksom, varför tycker du personen ska jobba inom det här yrket? Ambulans, det är ett väldigt spännande jobb, jätteroligt.
varje dag är det inte samma. Det är väldigt, du vet inte hur din arbetsdag kommer att se ut. Det rekommenderar jag många som är intresserade att, liksom, att jobba ambulans. Det är bara att köra på. Det är jätteroligt. Men det är ju så viktigt yrke, och vi är så tacksamma för att ni är personer som jobbar inom det här yrket. För ni behövs verkligen i samhället. Ja, ni kan ju bokstavligen ha skillnad mellan liv och död, så det är verkligen helt fantastiskt. Ja. Men vi tänkte också på det här med kraven som ställs på er. Att ni ska göra fystest. Du ska göra ett fystest idag till exempel. Fystestet, det är ett krav. Alla som jobbar inom ambulansen så måste man göra fystestet minst ett, alltså en gång på ett år. Klarar man inte vissa momenter, då får man 2 månader på sig och träna upp sig och klara det. Men det är ett krav att man måste göra fystestet. Här brukar jag gå och promenera. Det är jättepopulärt stället, Lupjeberget och skogsnära. Och det som är populärt här är att under andra världskriget så var det mycket militär som var här och vattade våran gräns. Men brukar du ofta åka hit när du inte arbetar? Liksom, för att när man jobbar med ett jobb som är väldigt socialt, man träffar mycket människor och som kan vara stressigt och sådär, så kan det väl vara skönt att komma upp så här och bara få vara? Jo, absolut. Jag tycker att det bästa läkemedel för en människa är att komma ut i naturen, liksom, ta det lugnet. För att idag vi jobbar i ett samhälle, att vi bor i ett samhälle där mycket stress, stressnivå är väldigt högt. Och jag tycker att det är väldigt bra att komma ut, och jag rekommenderar det till många, för att jag känner själv liksom, när jag kommer ut i skogen, jag får energi, jag får lugnet. Alltså min stresstempo liksom, det sjunker bara. Så det är jättebra, och det brukar jag göra jätteofta. Det känner vi också dag. Nu bara när vi är här. Ja, men bara vi som kan vara lite så här spetsade. Ja. När vi kommer hit, vi bara... Oh. Man känner verkligen lugnet och sådär. Det är så fint. Jag har sagt det så många gånger, men det är så vackert. Ja. Så verkligen tack att du tog oss hit. Ja, absolut. Jag är jättetacksam att ni kom och se hur jag bor liksom. Och hur det är här uppe i. Precis, ja. Övertorneå. Ja. Tusen tack för att vi fick komma hit och få följa med dig och se hur du har det på fritiden, vad du gör. Och även ditt yrke som är helt fantastiskt. Och faktiskt få se vad du gör och hur en arbetsdag kan se ut. Så verkligen, tack så jättemycket. Tack själv, det var så trevligt. Och vi fick träffa dina kollegor och allting. Ja, det var jätteroligt och lärorikt. Mm. Otroligt lärorikt. Tack, tack. Ni är så jättekomna. Välkomna flera gånger. Och vi ses nästa gång. Bye, bye. Yeah.